för dig. Jag ska tända eld på det här huset. Vad är det som luktar? Ah, det brinner! Här är brandmannen! Ett, två! Det är brandmannen. Hur kan jag stå till tjänst? Det brinner! Du måste komma hit omedelbart. Jag kommer i min stjärna. Min katt är där uppe med, du måste rädda den med. Okej, jag kan göra vad du vill, men först måste vi ta bort det här. Jag är snygg brandman. Jag jobbar.